er och välkomna till en ny video. Jag börjar här i bilen på min mobil. För att jag bara fick ett ryck här nu och bara, ja men det är klart vi ska filma kanske idag. Se vad det blir av det här. Jag har nu i alla fall parkerat precis här vid gymmet. Jag har en Celsius. Alltså jag har alltid ratat Celsius. För att de smakar te och ingefära. Men den här nya, det var Ophelia som köpte den och hypade den. Så jag bara, och den är jättegod. Så jag ska i alla fall nu in på gymmet och göra ett pass. Jag ska göra typ axlar och lite rygg typ och kanske bänka. Och sen avsluta med att gå på bandet i planen. Tror jag. Alltså på tal om nu när jag ser min tatuering. Alltså jag och Fela, vi ska tatuera oss nästa helg. Alltså jag har fett många tatueringar. Där har jag en. Där är en. Här är en. Här är en. Vänta. Där. Här är en. Alltså jag har många tatueringar nu. Och jag ska göra 3 till. Galet. Och jag och Fela, vi ska göra en kompis tatuering. Det ska bli jättekul. Åh, alltså. Det har varit en jobbig vecka. Det har varit en speciell vecka har det varit. Carl, har varit iväg och han är fortfarande iväg. Han har varit iväg hela veckan. Han kommer hem på söndag. Det är lördag idag. För att det är en stor övning. Militärövning i landet. Aurora heter den. Och då är han med på det. Så jag har typ inte hört någonting om honom. Han har typ kunnat sätta på mobilen typ en minut. Ibland. Och kollat läget liksom. Så att det är lite tomt. Och jag har haft jättesvårt att sova. För jag är van med att ha någon bredvid mig liksom. Och nu har inte jag det. Så då har jag haft jättesvårt att sova. Så igår låg jag uppe till typ 1 och låg och läste 1:30-2 typ. Innan jag till slut började försöka sova liksom. Har min syster varit på besök. Min äldsta syster. Så det har varit jättekul. Så hon sov över en dag. Ja, vad mer har jag gjort? Jag ska visa när jag kommer hem. Vad jag och Felia höll på mig i typ 4 timmar igår. Men nu så ska jag in på gymmet. Nu får jag inte procrastinate. Hej på er, det här är nu en ny dag. Jag vet inte ens vilken dag, det är tisdag idag. 2 maj. Och jag fortsätter den här videon nu. Eller jag hann knappt ens börja den. Men det var lite saker som kom emellan som jag började fixa med. Jag hade inte möjlighet att filma. Men, nu är det i alla fall maj. Vilket känns så sjukt. Alltså tiden bara flyger förbi. Jag har vaknat, slängt på mig träningskläder. Jag ska hämta en t-shirt också. Och så ska vi åka till gymmet igen. Det var ju det jag gjorde i förra vloggen också. Idag på gymmet så ska jag göra armar i tanken. Jag har lite så haft ont i halsen. Men alltså det är ändå ganska okej idag. Så att ja, ett armpass går ju liksom att göra. Och sen gå på bandet. Som jag pratade om i den videon så skulle jag och Ophelia rensa min garderob. Jag fan vet att jag sa det i alla fall. Alltså kolla på det här, vad vi har gjort. Här står 2 påsar. Eller 3 påsar är det där. 3. Och här är 2. Fyllt med grejer. Alltså vi har verkligen gått igenom typ varenda vrå. Vi har gått igenom mina lådor under sängen. Här låg det hur mycket tvätt som helst. Det är fortfarande lite strumpor och sånt. Så det här ska jag ta tag i. Vi har gått igenom alla de här lådorna. Alltså de har ju varit proppfulla. Kolla här. Det har liksom varit att man inte ens har kunnat stänga dem. Ser ni vad härligt det ser ut. Och jag har till och med en tom låda. What? Det händer inte ofta. Och sen har vi ju också fixat och donat här inne, så att jag, alltså jag kan gå här. Det minns jag inte senast jag kunde, så att säga. Och så har vi liksom rensat ja, här inne också.
Visst, typ inte, men det har rensats i alla fall. Så det är jätteskönt. Och sen så ska jag beställa hem lite fler selfie-påsar för att gå igenom mer skor och typ de här garderoberna. Det är inte bara kläder där. Men jag har typ jackor och sånt där. Och i förrådet. Men min selfie-butik är faktiskt uppdaterad redan med tidigare som jag har rensat ut. Så att det finns en länk i beskrivningen. Så kan ni gå in och kika. Sådär, nu ska vi se. Klockan är 11:20. Jag är klar på gymmet. Och nu så ska jag faktiskt ta och åka förbi stallet. Jag ska egentligen lite senare. Men jag behöver hämta, för det skulle jag gjort igår när jag var där. Men jag glömde det. Så bra man är. Jag behöver hämta ett par stigbyglar från min dressyrsadel. För jag hade köpt ett par. Men jag gillade inte dem. Så jag ska sälja dem. Och jag har fått sålt dem. Så att jag behöver åka och hämta dem. Och paketera in dem. Och sen så när jag åker till stallet sen. I eftermiddag. Då... vad heter det? Då lämnar jag in helt enkelt paketet. Lite stelt här att komma med gymkläder till stallet. But a girl gotta do what a girl gotta do. Nej, vad säger man? Jag lyckas få av den här nu då. Här har vi dem. Success. Så det är då alltså de här. De är så flexy. Något från Höx. Jag köpte dem begagnade på Hästnet, men jag gillade inte dem alls alltså. Så jag ska även åka upp till hagen och kolla hur långt de har kommit på maten, ifall de har ätit upp. För jag har middagsfodring idag. Jag hade velat rida lite senare. Så jag ska åka upp och kolla, för vi har så här timer i min hage, vilket är väldigt smidigt, så då kan jag lägga ut höet. Men det beror ju som sagt på om de har ätit upp eller ej. Nej, är det varmt och så idag? Okej, de har lite kvar. Hej. Ja, nej. Det får bli att jag ger, för vi brukar ge mellan typ 16 och 17. Så då får jag ge en sen middag helt enkelt. Så rider jag då. Ja, men i vilket fall så har vi ju stigbyglarna då. Så att det är ju prima ballerina. Så nu börjar vi rulla hemåt då. Jag har nu packat in stigbyglarna. Här har vi det. Och sen har jag gjort lunch. Jag ska visa er strax. Jag ska fylla på lite vatten. Jag har också hållit på och rensat en del igår. Som jag ska sälja. Alltså inte på selfie, för att det är typ så här prylar. Och jag vill inte skicka dem dit. Och nu har jag fått sålt en kamera. Ja, jag har ju hur mycket kameror som helst. Eller inte så många. Men jag har kameror som ligger. När man har uppgraderat sig genom åren. Så att här har jag sladd och kamera. Den är lite wonky, men när man startar den så är den nu helt vanlig. Men i alla fall. Så det är en som ska köpa den. Så hon ska komma förbi idag. Så det är ju bra då att... få sålt det helt enkelt. Men nu så ska jag äta lunch och invänta svar på när hon vill komma då helt enkelt. Här har vi coleslaw och rostbiff. Jag vet inte om jag ätit det innan, så jag lite salami. Gott! Ska se om man ska kolla på något så länge. Jag har fått sålt min kamera nu. Så det är ju gött. Och jag har lite paket här. Ska se. Här också måste jag visa. Jag fick av Champion ett utskick. Alltså kolla på det här sättet med den gröna färgen. Med en matchande tröja till. Och så är det ett märke där. Och sen på ärmen. Alltså så fint. Det här kommer jag rocka nu. På vår och sommar. Sen så fick jag också ett utskick av Hiccup.
Jättekul. Och det här är deras nya släpp med serum och en, vad heter det, SPF kräm. Så först har vi deras Bronze Glow Serum Hyaluronic Acid. Alltså den där ingrediensen är hopplös. Den är verkligen det. Och de här har jag ju sett på TikTok, så det ska bli kul att prova. Så där är den. Och sen så var det Triple Antioxidant Synchronized Serum med vitamin C, Ferulic Acid och Resveratrol. Den här. Vad stod det om den? Reparerar och jämnar ut, ökar hudens eget skydd mot UVA, UVB-strålar. Inom parentes, skyddar mot solskador. Ja, ah, men då kan man ju använda den här i samband med att man använder SPF då kanske. Den ser ut så. Och sen så har vi deras SPF. SPF 50. Ultralight Daily Sun Cream. Det här kommer ju bli perfekt nu ju. Tusen tack. Verkligen, det ska bli jättekul att prova dem. Så det var det. Sen så kom det ett paket också här. Och detta är ett pressutskick från Corlin Eyewear. Vad är det här för något? Det är så mycket nu. Det här är då från Corlin Eyewear. För att de hade ett nytt släpp. Och så frågade de om jag ville ha ett par solglasögon. Och det tackar man ju inte nej till. Då ska vi se. Här har vi lådan. Och då ska vi se. Kommer i det här fodralet. Fint. Ska vi se. Just det. Alltså de är ju så snygga. I died. Alltså. Ser ni på de här? Med det här C-et här. Så fint. Alltså. Nej men alltså, I'm shook. Alltså ser ni på de här? Wow, vad de var snygga. Så sjukt snygga. Tusen tack verkligen. Nu har klockan blivit runt 16 och jag har nu varit och lämnat in mina paket. Jag har hämtat också ett paket från Selfie. För jag köpte jättesöta bestick. Där, de var blåa med blommor på. Jag tyckte de var så söta och... De hade två stycken, vad heter det, uppsättningar. Så att planen är att jag ska byta ut våra bestick till lite roligare, gulliga bestick. Så jag hoppas att de är fräscha och fina liksom. Nu la ju den av lite då. Jag har varit militärer, det är Aurora nu då. Det är fortfarande lite märkligt att bo i militärstad. Manglar mobilen också på köpet. Det går ju bra här. Jag har köpt bestick. Det är det. Jag minns inte om vad som kommer nu. Och sen så var jag också och har köpt knäckebröd. Och jag har köpt morötter. För att idag så har vi ju en födelsedagspojke. Och det är min häst Memphis. Han fyller 17 idag. Om jag räknat rätt. Han är 06. Då borde man fylla 17. Ja. Så jag ska göra en liten tårta till honom. Jag ska ta knäckebröden då och mash och blöta upp så att det blir en liten gegga att ha emellan. Och sen så skära upp lite morötter i tunna skivor och lägga också som emellan. Kissa så. Ja, det går ju bra. Ja, jag ska göra en tårta i alla fall med morötter och sådär. Ja, det blir jättebra. Nu åker jag. Okej då. Jag tittar till en kukille. Ja, ska vi läsa kortet först? Gratis. Men visst, du får ju titta. Kan inte vara för skämt. Ja, visst vad det är fint. Från din kompis. Din kompis Vilma, ja. Kom här. Vad är det nu? Det är där, varför började klaga på en gång? Vad gulligt. Så. Ja. Mm.
väg att äta plastmässigt. Åh oh, gud. Det där var brutalt. Söta. Är ni små änglarna. Oj. Stå still. Oj, men du kan ju inte välta tårtan. Nu är klockan 7:30 och jag är klar i stallet. Jag har ridit med för att äta tårta. Det var jättekuligt för min stallkompis. Hon kom med en present från henne och hennes häst. För vi brukar rida tillsammans. Jättegulligt. Så Meffe fick öppna paketet. Alltså så sött. Jag ska redigera ihop en Instagram reel. Till mitt hästkonto på Instagram. Om ni vill följa det så heter jag misslisabell.equestrian. Jag ska ta och öppna mitt selfie-paket med de här besicken. Alltså jag hoppas verkligen nu att de här är fina. För att alltså, det kommer passa in så bra med mina så här färgglada tallrikar och allt sånt. Ska vi se. Här är första setet. Och det var så sjukt också att det fanns två stycken set ute. Okej. Okay. Men de är jättesöta. Jag dör. Alltså titta på det här. Oh, är de inte helt otroligt gulliga? Åh, jag måste få lite feeling här. Jo, men det är klart att jag vill äta med en sån här gaffel. Och när jag har för 17 typ såser och sånt. Det är klart att jag vill ha och plocka med en sån här. Söt. Karl. Titta vilka söta. Så söta. Så här har vi då ett. Ja, okej, nu ska vi se. Så det är med knivar, det är gafflar, det är ja, och då skedar. Här har vi ännu mer. Alltså jag har jättemycket nu. Alltså jag kan verkligen liksom byta ut alla mina knivar och gafflar. Och allting. Och så vill jag ta ut den här insättningen vi har här. Här. Och så vill jag skrubba ur och göra rent den liksom. Och sen placera i mina nya bestick. Alltså vad söt, jag måste skicka till Ophelia. Ophelia, kolla här. Ser du på de här besticken? Ta dem selfie, alltså jag får så dåligt samvete. Jag skulle ju ha en upphämtning av mina påsar idag. Alltså jag glömde det. Och jag såg inte att han Barbie ringde mig för att jag red. Ja, jag har faktiskt dåligt samvete. Oh. Men de är nog vana med det. Inte för att det är en bra grej, men ja, jag skäms. Men jag har bokat en ny upphämtning på torsdag. Oh. Ska ta och äta middag nu. Detta är en taco pie som jag gjorde igår. Och själva det här, alltså brödkanten om man ska säga, har jag gjort av mandelmjöl och kokosmjöl bland annat med ägg i och lite så. Och alltså det smakar precis som alltså vanlig paj liksom. Och på så har jag keso blandat med cheddar och mozzarellaost i en blandning. Och sen så har vi crème fraîche här och tacosås då, för att vi har ju då tacokrydda i. Jag ska nog läsa något kapitel innan jag ska sova. Imorgon blir en spännande dag för att på morgonen så ska jag till läkaren. Äntligen jag har väntat ett tag nu i och med min yrsel. Så jag ska ta lite prover. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Blodprov kanske, jag vet inte. Så jag får väl uppdatera er om hur det går. Men jag tänkte ta avslut i alla fall. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!